bra för en applåd tycker jag. Jaha, då tänkte jag att vi skulle sjunga med en tjej som heter Julia. Och då ska ni egentligen ta ihop två och två och promenera bredvid varandra. Två och två eller tre och tre. Som det passar. Och Julia, hon har träskor. Och ni vet hur det låter när man har träskor. Och stampar det så här. Får vi höra om ni kan stampa ordentligt. Och sen när vi sjunger Vad heter din fästman som bor i Lundagård, då tar ni ihop de här små grupperna som ni är och så skuttar ni runt så här. Med varandra. Men först promenerar vi, då kör vi åt det här hållet. Ja, vi går med stora träskor på. Kom Julia, vi går. Kom Julia, vi går med stora träskor på. Kom Julia, vi går. Nu får vi försöka få upp det här till ringar igen, för nu har det blivit lite grötigt tror jag.